start. Bilen rullar för lopp 3. Ett lopp för ston, lopp 3, V65, avdelning 2. 11 ekipage på väg mot start. Hundra meter kvar till start. Tre Lemon Drop, fyra Jesse, fyra Jesse för tre Lemon Drop. Vi har galopp för två Smart. Sex Love It, tredje. Det är fyra Jesse som har några längder till. Tre Lemon Drop, sex Love It där i andra spår. Fem Angel of Mercy, elva Global Cheerful, tre rytter, sju Dino Wishes. Ur svängen med fyra Jesse i ledningen. Där i andra spår, fem Angel of Mercy, elva Global Cheerful. 500 km tiden 16,6 i ledaryggen, tre Lemon Drop. Där som tre i andra spår, sex Love It, tredje ytter, sju Dino Wishes, invändigt som fyra ett Mil Malou, fjärde ytter, tio Samba Zidun, femte ytter, för återkommande två Smart med riktlungan, nio Happy Gamble, åtta Coralie, ledande fyra Jesse. Med 1200 meter till mål. 5 Angel of Mercy på utsidan. Upp till varvning. Kilometertiden är 18. Paret bakom 3 Lemon Drop. 11 Global Cheerful. Vi är nu ute på slutrundan. Längre ner andra 7 Dino Wishes. 10 Samba Sidon. Instängt läge. 6 Love It. 1 Mil Malou. 4 Jesse, 5 Angel of Mercy, 11 Global Cheerful. Är det där i andra spår på innen, 3 Lemon Drop, vi är ute på långsidan. 4 Jesse uppvaktar Göran utvändig, 5 Angel of Mercy som lägger press på ledande 4 Jesse, några längder ner till 11 Global Cheerful här med halvvarvet till mål. 5 Angel of Mercy, ny ledare, 4 Jesse på längder bakom, lucka stor sådan till de övriga, där finns 7 Dino Wishes i andra spår. De här är i utgången av svängen med lucka för 5 Angel of Mercy. Angel of Mercy före 4 Jesse, en bit ner 11 Global Cheerful tredje. Överlägsen 5 Angel of Mercy.